Jag föddes en ljuvlig vårdag och min mamma och pappa var så stolta. Visst var jag gullig. Nåja, till saken. För ska jag och mina systrar mjölka det bästa vi kan och samtidigt må bra, så finns det en del saker jag skulle vilja tala om för dig. För det första, jag är ingen maskin. Jag är gjord av kött och blod, precis som du. Och jag har känslor. För det andra så är det bra, både för dig och mig, att du tömmer mitt juver på så mycket mjölk som möjligt vid varje mjölkning. För att jag ska göra det, försök att få mig att känna som om du är min kalv. Kalvar är experter på att få mjölken ur sina mammor. Hur gör de då? Jo, först buffar och stöter de på spenar och juver. Då startar nervsignaler upp till min hjärna. Det här tar en stund och har inget att göra med hur smart jag är, utan helt enkelt har det att göra med hormoner. I juvrets övre del finns alveolområdet och här produceras all mjölk. Beröring av juver och spenar leder till att nervsignalimpulser överförs till hypofysen i hjärnan, varvid hormonet oxytocin utsöndras. Hormonet transporteras till juvret via blodet och gör att den glatta muskulaturen runt mjölkblåsorna i alveolområdet dras samman, och därigenom pressas mjölken ner till juver och spencisternerna. Sofia Svensson jobbar på Stora Segerstads naturbruksgymnasium. Hon och Rosa kommer nu att visa de rätta greppen. Först gör rent spenar och spenspetsar med en ljummen juverduk. Titta samtidigt på spenspetsarna efter skador och kontrollera att spenarna är rena. Tiden du tar på spenen kallas spenkontakttid och bör pågå i minst 15 sekunder. Det ska likna kalvens stimulering av kon. Sen är det dags att kontrollera mjölken. Dra ur 3-4 strålar mjölk ur varje spene i ett kontrollkärl. Urdragningen avlägsnar även bakterier och sporer i spenmynningen. Kon behöver sen, förutom den tid det tagit att torka av spenarna och dra ur mjölk, ytterligare en stund på sig för att pressa samman alveolerna och släppa ner all mjölk. Tiden mellan första spenkontakt och påsättning av mjölkningsorgan ska därför vara minst en minut. Kor som kalvat för mer än ett halvår sedan har mindre mjölk i juvret och kräver mer stimulans än kor som nyligen kalvat. Detsamma gäller om korna mjölkas 3 gånger om dagen. Spenkontakttiden måste då ökas till minst 20 sekunder för att ge en tillräckligt hög halt oxytocin i blodet. Om halten oxytocin är för låg kommer en större del av mjölken att stanna kvar i alveolerna. Pulseringar i mjölkningsorganet liknar kalvens sugande och fortsätter att stimulera kon till att frisätta oxytocin kontinuerligt under hela mjölkningen. Efter avslutad mjölkning kan man doppa eller spraya spenarna med ett skyddande, mjukgörande eller desinficerande medel. Under sommaren kan spenarna behöva skyddas mot solens UV-strålar. Det har visat sig att kor som mjölkas regelbundet och där man låter det ta minst en minut mellan första stimulering och påsättning av organet ger 5% mer mjölk än om man sätter på organet för snabbt och om man inte gör likadant varje gång. Så om du är noga med att använda likartade rutiner vid varje mjölkning och jobbar så att det tar minst en minut mellan avtorkning och påsättning av organ, så får du både friskare kor och bättre lönsamhet. Här är ett exempel på vad som kan hända om du sätter på organet för snabbt efter rengöring och urdragning. Ingen eller väldigt lite mjölk finns i spenarna under den första minuten.
Mjölkas kon då kallas det tomgångsmjölkning och det skadar framförallt spenspetsarna. Nu, en minut efter första spenkontakt, kommer mjölken. Djuret är alltså ingen kran som bara är att sätta på, utan det krävs lite mer finess. De mjölkare som inte fattar det, ja, jag har träffat några, kan orsaka skador på spenarna, sprida bakterier och orsaka mastiter. Så jag repeterar. När du torkar av spenarna, ta i spenarna ordentligt samtidigt som du buffar lite, mjölka ur några strålar och låt det ta minst en minut innan du sätter på organet. Det är viktigt att det är lugnt i laggården och det är ganska mysigt om du småpratar med oss. Det spelar ingen roll på vilket språk, bara tonfallet är vänligt. Och du, vi kan gå själva.